Det var en elegant tjej som klev innanför dörren. Tack. Vad heter du? Jag heter Johanna. Och hur gammal är du? Jag är 15 och ska fylla 16. Vad tänker du sjunga för oss idag? Jag ska sjunga Don't You Remember med Adele. When will I see you again? You left with no goodbye, not a single word was said. No final kiss to seal your anity. I had no idea of the state we were in. I know I have a single heart and a bitterness and a wandering mind, and heaven is in my head. But don't you remember? Don't you remember? Vet du vad? Du ser jättestylish ut. Du är jättesöt dessutom. Jag tycker absolut att du ska ge dig på något estetprogram och hålla på med det. Och varför inte gardera upp det? Håll på med musiken, håll på med mode och sånt också samtidigt. Mm. Däremot när det gäller sången, och du kommer in och sjunger en Adele-låt idag och blir jämfört med världens största sångerska. Mm. Då kan jag säga rakt av att du är långt ifrån färdig för den här resan. Du har inte kontroll över rösten. Och annars säger inte jag jämför dig med Adele. För det är slutet med första takten du börjar sjunga. Jag tycker som sagt som honom, ballstyle, skithäftig hatt, alltihopa. Men du känns lite grann som att det går på någon slags autopilot igen liksom. Ja, ska vi köra snabb röstning? Röstningen är nej för mig. Nej för mig. Nej i år. Okej. Lycka till!